den förra ägaren, de renoverade ju huset. Det har nog bott ett barn här. Jag vill leka. Nej, jag är ensam. Då berättar han för alla om sin reaktion. Det är inte bor någon pojke här bredvid, va? Nu kommer jag! Lukas. Igen. Just det, precis. Och det är de som har köpt Peter och Jennys gamla hus. Du vet vad som hände där, va? Snart är det där huset. Som händer här. Han har gjort. Vad vill han, Lukas?